flygfältet längre, för du är en del som vet om att det är trasigt här i Luton. Ja. Lutsbanan. Men det är även det på andra grejen, och vi kör ju förbi den jävligt nära den nu, så kan man lika gärna kolla det. Ja, precis. Men där vet jag ska finnas på. Det var en SKS gömd i en skogsdunga en bit utan också. Ja, den. Vi kan ju se vad som var, för det sista var det, så var det typ 4 stycken AK-74 som låg på golvet där. Och de har vi fel. Jag vet inte om vad som är magasin, men det är ändå... Annars är väl AKM i den, har vi jävla mycket magasin till, men det var så länge sedan jag hittade en AKM. Ja. Vi går ut ur den där fängelsen igen. Man kan ju åka bil ut i fängelsen under vattnet. Alltså? Ja. Om man åker från... Det var någon som var slängd någonting. Man åker ju liksom från... om du står på land så en bra bit till höger om ön, borta i den staden vid det ena som heter Brygger, men en hamn där, och till höger av den här hamnen så siktar man på högra änden av ön. Ja. Då är det rätt, så det går så här vad man vill, men där är rakat botten där. Ja. Det studsar runt, och förbyter du riktning under vatten så har du ingen jävla syssning var du. Nej, det har jag aldrig misslyckats någon gång när jag har gjort det. Där är det rätt bra att köra den vägen. Då går det lite fortare att simma ut. Man blir fortfarande blöt, men det är ju inga... Man dör ju inte. Nej. SU, om du hittar en sån, för den kan du ju ha i väskan eller vad det är väl liksom, men de andra kan du ta. Eller? Fan vad det laggar. Ja, ah, okej. Okay. Du kör rätt in i stenmuren. Fan det här. Tvåskott kan ju dö av den jävla. Möjligt. Jävla bra. Vi har hittat äntligen ett magasin till 911. Åh fan. Skitsvårt att hitta magasin till dem nu. Och när man väl hittar magasin med ett sånt vapen så har man ju ingen... Jag hittar en AKS här inne. Fan väska. Den kan inte jag ta med mig den här väskan, men man kan gömma den någonstans. Jag kan ta väskan. Ja, okej. Jag slänger det här. Jag behöver en väska. Ja, för jag vill inte ha några väskor här om jag ska ha... Vad heter det? Ett tält. Då kan man inte ha väskan. Här tar väskan. Här är AK-74, den kan jag ta. Här har du väskan då. Ja. Hitta... Och gunholster. Du har inte på dig något. Jag ska hitta gunholster. Nej, det kan jag behöva i och för sig. För jag har en pistol där. Så slipper ha den. Ja, för den kan du inte ha på dig så. Men... Uh-huh. Det är som gunholster som heter plate carrier. Den jag har det. Ja. Jag hittar pouchers här. Ja, och 74 till. Vad heter det? Pouches? Ja. Vad är bra den då? Fan, nej, jag kunde inte ta den nästan. Jag hittade den här väskan. Men nu kan jag ta den. Ja, ta den, och så får du hitta en plate carrier, så kan du gå på det. Ja, precis. Och då kan du få den här gunholster, för då ska den ha AK-74, ligger det här inne för fan. Ja. I första dagen. Jag vet inte vad fan du tar vägen med. Det är andra huset.
Jag får säga till honom att hitta en playcare, annars har jag en massa tomma playcare. För har du den pouches i din väska så kan du fortfarande lägga grejer i pouchet, bara så du vet det. Så du är där, ja, att vara med. Ja. Du är i andra gröna huset, det är det med sängarna eller? Ja. Då drar du upp till det fängelset här. Ja, just. Se om det är några plate-grejer. Har nu jävligt koll på bara här som inte någon annan som loggar in på servern. Många som server hoppar rakt in här. Och har blivit dödad så för. Inget skul. Nej, precis. Det här fängelset är ju samma som det andra fängelset vi har bort hos oss med massa skit. Bara så du vet om du går in och kollar om det är något bra. Ja. Stella, vad drar du i? SQS, är det något att spara eller? Du kan ju inte få med den om du har en AK-74. Men jag kan hålla den. Nej, jag kan inte hålla den i handen. Nej, det går inte längre. Du kunde du det för? Du kunde dubbelbära för. Ja. Det har någon tagit bort sig. Nej, det är den andra bättre. En AK-01. Du är min gamla AK-01. Kan jag ta den istället? Kolla även i alla väskor och så om det ligger, för det jag ser inne här i huset är ju skitmycket folk som har lagt ner alla grejer i väskorna. Ja. För att se vad som finns under dem, hur man är tvungen att göra. Oan är istället för att ha redan en AK-74, och så tar du en också, Brenna. Det har inte varit så många magasin, och ingen roligt att gå med en sån och bara skjuta ett skott i gången. Nej. Annars så kan man ju säkert hitta mer magasin. Punkt 22 kulor, vad är det till? Det är ett... Jag hittar magasin till det med. Vad fan. Punkt 22 är ju typ luftgevär. För det är när jag sätter böjt 30 rounds magasin. Ja, vänstan. Det finns ett sånt gevär här innan som du sätter. Det ligger i trapp. Är det Trump? Är det något att ha i geväret? Nej, det är inget att ha. Alltså. Då skjuter jag i dem. Skjuta typ hedge och döda dem. Ja. Har du mycket plats i väskan eller får du hitta en MP5? Du har inte kvar din MP5 på dig, eller? Jo. Ja, det är dumt att åka iväg med vapen, man ska inte ha vapen. Ja. Då kan man inte få med sådant. För nu kan du inte hänga på en AK-74 eller om du inte får plats med den väskan. Kan jag ha en AK-74 till nu? Ja. Jag ser. Vilken är bäst? MP5 ska man inte lämna någonstans. Nej. Den är ju skitsvår att ha tagit nu. Men MP5 kan man ju lägga i en väska. Så vi behöver ju inte spara massa jävla ammunition och skit. För vi har ju så mycket. Det är bättre att spara vapen här. Ja. För den får ju plats i väskan. Och jag har en annan MP5 som nu kanske får plats i väskan också. Men vet du. Är du här någonstans eller vad fan är det? Ja, jag är bredvid dig. Hur mycket plats har vi kvar i väskan då? Får du plats med en MP5 till? Det här kan se väskan. Ja, så ser det. Jag ska se. Jag tror inte det. Fan ska jag göra det. Jag kan ta pouches istället. Ska vi se. Så. Får du plats med den där? Ska se. Fan ska jag göra det här nu. Så. Där. Jag lägger en mätting där. Så. Har du två vapen här? Ja. Och nu får du inte på andra sidan. Fan, ändå.
Nu får du inte med någon AK som du är med i den här MP5, men skitsamma, vi klarar oss utan det. Jag hoppas vi hittar den bästa. Åh, det är AKM här för fan, den tar jag. Jag hade AK1 och AKM, det är ju den är skitsvår att hitta nu. Det är den vi har alla, jag har typ 10 magasin till den, AKM. Ja, AK74 och AKM är inte samma nämligen. Så. För AKM det är ju den med drum mags och dem. Ja, nu har vi ingen drum mags, men vi har inte jävla massa vanliga magasin till den. Och det är AKM är den där du kan sätta sikte och så på också, om man hittar det. Ja. Här! Du är i värld... Nej, du är... Nej, det var... Ja, det är här. Ja, det är här. Fan, vi drar nu. Så drar vi och ser om vi hittar ett tält då. Yes. Jag ska se, jag har typ 1, 2... Får se om du hittar plate carrier, för då får jag mycket mer plats här. Ja, precis. Det hade varit skitbra. Då kan du bara sätta, för du har ingen annan väst på det, eller? För det hade du... Nej, ingen alls. Nej, för det kan du ta på det också. Men det är ju militär... Jag får gå och se och ställa ju. Alltså. Ja. Exakt det han gjorde innan. Alltså, typ här till vänster brukar det stå igen. Ja, kan han stå i närheten på en annan ställe? För det verkar inte som att de har inte flyttat någon långt. Det är typ mellan 20 och 50 meter bort och de har flyttat platsen. Jag vet inte riktigt varför de har meningen med det. Men... Nej. Skumt. Samma har lite koll ut mot skogen och så. För det är många som bara kör in och parkerar en bil i skogen. Ja, precis. Här nere är det här tältstaden då. Där har vi varit innan. Nej. Här brukar det alltid finnas bilspanar också, men jag vet inte hur det är nu efter att de har gjort om servrarna. Nej. Ser vi. Och stanna här. Jag har ingen aning om det är någon loot alls här eller hur det är på den här servern. Bara en grej, gå aldrig ur bilar när de är igång. För de har förmåga att bara rulla iväg och då blir man överkörd och död. Ja. Här, kom, följ efter mig så ska du se vad de spånar de där grejerna. Vi är inne i de här tälten. Det är när jag åker bil jag blir kall. Ja, för då sitter man ju still. Det är ofta så. Ja. Det är inga tält jag har. Jag har ju gömt dem bakom här så vi får se om de... Andra killen har tagit dem, eller annan ligger kvar. Jajamän, sen låg han kvar. Kolla. Två tält. Där är det. Var det ett? Ja. Synd om man inte kan lägga det på bilen. Ja. Ja, men det är bra. Men det finns ingen... Jag tyckte det såg ut som det fanns nästan ingenting här. För det är ingen del. Ja, här då. Det är bättre att åka tillbaka. Jag fick när jag stod framför en sån här rört hjärta en gång. Eller... Ja. En sån när jag var lite skadad så kom det ändå upp en sån symbol i skärmen med en sån sånt kryss och jag tryckte på det så blev jag helad. Ja, en gång har det. Jag vet inte vad alls vad det var. Nej. Jätteskönt. Ja, vi åker tillbaka till lägret eller? Ja. Jag tar hand om mina ungar här sen. Ja, men gick och andra. Vi ser hur mycket bensin man kan ta den vägen tillbaka. Vi ser om det finns några bilar här nere för ett annat ställe där det kan finnas bilar. Skadar jag aldrig att få mer. Nej, precis. Det hade inte varit fel.
Man får ju bara åka runt på den här och leta. Alla spånställe till bilar. Det finns ju inga spånställe alls där uppe vi är och har varit tält. Det är ju typ den här ämnen. Ner till kusten är typ i fängelset. Upp hela vägen upp här. Och så halva kartan där uppe den vägen vi körde mot det var lägret. Det är typ där alla bilspånsplatser är. Jag vet inte om det är Selenegård ska den stå här nere. Det är väl den som har mest spånpunkter. Titta, men då är vi typ precis precis som vi kommer tillbaka. Here comes the music. Boom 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 boom. I'll shoot you right down. Boom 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 boom. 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 Att jag spånar tillbaka. Ja, precis. Min här till höger så är jag vart igen. Här till höger. Stella, vad gör du? Här till höger och vart igen. Ställen är gött att känna alltså. Ja. Och innanför det staketet där. Det kan inte vara någon här. Kolla upp för en laggbar till att lämna för mycket av ett gäng. Vänster skulle kunna finnas några stycken också. Riktigt varm. Här innanför myrarna här ska jag se. Bak andra sidan. Där står en. Där står en. Ta den. Vi ser va? Spring innanför myrarna här, såg du den. Gött! Borta, det är en zombie där innan men springer du så... Bortåt höger, innanför myrarna bara. Oj, ja. Och så till höger om den vita laggorna här. Han gör det. Nej, han råkar gå in. Jag ska stänga dörren. Okej. Fan vad gött då. Och det är en zombie till höger också. Men det springer ju bara så tar du upp hans tid. Helt blur när du sätter dit. Jag vet inte om man ser det. Oj, vad många zombier det kommer nu. Det är tre stycken som jag vet. Jag såg att du sköt. Men Stella, vad har du gjort? Har du stängt? Jävla unge. Jag blöder, men jag har ingen tröja. Nej, men kom till mig. Jag är från psykisk. Ja. Det står massa zombier på flaket. Ja, då har de väl ställt sig där så står de på det. Ja, jag är bakom dig. Ja. Då. Det. Vad ska vi se. Här, vad fan har vi tagit så? Men jag kan göra så här. Det ser så. Jag kan ta... Vi får nog springa in här utan tröja. Nu får jag ligga in. Jag hade inte så en kul kvar. Fan vad jag tar mig. Fan. Då tar den spitt den till Rex eller? Jag har en grej jag kan använda. Jag vill helst inte använda den. Det är min... Här är Rex jag hittar. Jag hittar det. Ja, det är min balaklava. Jag har bara hittat en sån här under hela tiden. Ja, i nallarna. Ja. Så är det sailing bag om du behöver sen.
Tjena, ja, ja. Ja, men det är bra. Jag drar ut till lastbilen igen. Och... ja, men fan, det är väl tur. Ja, vänta. Tur det kommer. Du kan gå in i, på menyn konfigur och så tar du effekt som du sänker. Fan, men jag står i värde här. Ja, det är det. Man kan i princip gå in i alla hus och allting liksom. Ja, precis. Lägenheter kan du gå in i de här husen. Och... men det... jag sitter uppe i den här lägenheten till vänster, inne i lägenheten. Jag var ute på balkongen och sniperat, så jag fick rätt mycket folk därifrån faktiskt. Fan. Många som springer på den här vägen när de har fresh barn. Ja. Ja, men det är mycket nya städer och grejer här nu. Ja. Jämför med när jag spelar typ Arma 2, för det är ju samma karta. Ja. Men det var inte alls så mycket grejer då. Nej. Det är mycket mer röda. Ja. Är du fortfarande bakom mig eller? Ja. Rätt så fort du kör den då. Ja. Tog 20 minuter tror jag. Så jag hämtade denna lastbilen. Vad fan. Så pass ändå. Ja. Är du bakom eller? Ja. Alltså du hittar rätt vägen genom träden här. Ja, det är vänster va? Ja, nu är jag tror jag kör rätt igenom när jag tränar här också, för det går nästan bara att köra på ett ställe. Jag tränar du ser mig här. Plus ja, jag ser dig. Plus att man får lite fart också när man kör. Ja, inte mycket fart, men lite. Ja. Kör gärna med bilen ute på snedden så jag kan glida ner och haka sig fast i trä och skit. Och... ja.
Om du lyckas med det. För att. Så till nu igenom. Ja, du är igenom. Ja, då ser man det. Ja. Jävla bra jämställd här uppe alltså. Ändå kan jag köra bilen hela vägen upp. Och en sån dold jävla väg också. Ja, precis. Och det är ju ingen annan jävla som skulle få för sig att springa upp här. För det finns ju inget att springa till. Du är den till höger om här, den lilla jävla hyddan där. Men även om de springer dit så är det inte säkert att se bara tält eller bilar ändå. Nej. Det är bra att vi inte gömmer bilarna precis bredvid tälten heller. Ställ dig inte nära trä nu. Ställ dig typ mitt emellan mig och han här. Jag har ställt mig in och bara tränar och då glider bilen ner och fastnar inuti i trä. Och så när går in och sätter den så här, om en gång du kör så dör du. Så tar jag screenprinten här. Eller det är F12. Ja, jag går bort och ställer mig, så kan du ta kort på mig med. Annars hör du på film. Ha. Så. Ja. Man kan ju gå in och kolla på varandras Steam-konto så kan du ju se alla bilder jag tar på F12. Åh fan. Ja. Så fan, vi ska sätta det andra tältet då. Jag har precis bredvid egentligen, men det var jävla dumt jag byggde. Ja, det var fint att jag loggade in förut. Det första jag ser är att du står med en jävla spade i handen. Ja. Vågar man springa på stenarna här eller? Ja, jag har allt varit där. Innan så det ska inte vara något. Nej, man fastnar där mot den. Fan, ska jag sätta det andra tältet då? Ja, jag vill gärna ha det lite dolt. Vad händer då? Där kan jag hålla. Är det här bra? Ja, jag tänkte se om man kan laga det först också. Leddet. Jag får logga ut snart här, men du kan väl se om du orkar. Kan jag gå ut? Ja, jag kan.